Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Och idag ska vi äntligen testa Amreezy-paletten med Anastasia Beverly Hills. Jag har inte gjort så mycket videor om Anastasia Beverly Hills på ett tag, och det är helt enkelt för att jag tycker att de har släppt alldeles för mycket paletter på alldeles för kort tid. Och det är inte bara jag som känner det här, men det är som det är. Jag tyckte i alla fall att det här var väldigt väldigt intressant, och därför tänkte jag alltså att jag måste köpa den. Så jag köpte den här på Kix. Jag kommer att lämna en reklamlänk till den här paletten nere i beskrivningen. Så om ni vill handla den här eller någonting annat som jag kommer använda i den här videon, så ligger det reklamlänken nere i beskrivningen. Jag vill också säga att jag ber om ursäkt om det låter lite i bakgrunden. Fredrik är sjuk och sitter i soffan där borta, och jag tänkte att han skulle få fortsätta sitta där även om jag behövde filma lite. Så idag ska vi alltså testa den här. Jag har faktiskt inte ens tagit ut den här ur förpackningen. Åh. Dock kan jag säga på en gång, den här är en sån här glitter ju, precis som Sultry är. Jag vet inte om ni ser den, den är här uppe någonstans. Och den, om man gör så här så blir man glittrig. Den är alltså inte silad, den är liksom inte stängd. Men ja, så nu hoppas jag, och jag kanske borde öppna den så här ifall något är sönder, man vet ju aldrig. Är det lugnt? Det verkar vara lunch. Så här ser också alltså förpackningen ut. Jag tar bort den här lilla plastflörpen. Asså. Så här ser den alltså ut. Till skillnad ifrån Anastasias tidigare paletter i det här formatet, så har de lagt till två skuggor, så vanligtvis ser de alltså ut så här. Skuggorna är lika stora tror jag, likadana alltså där. Jag är också 97% säker på att alla de här skuggorna är nya färger. Jag känner inte igen några utav namnen. Jag ska sortera den alldeles strax. Och den stora skillnaden också med den här mot deras tidigare paletter då i det här formatet är att de har lagt till två glitter. Spontant utan att veta så är väl det Litty och Gemini tror jag, som ser mer glittriga ut snarare än skimriga. Så vi ska strax sortera den här. Men det här är alltså Anastasias, ni ser, jag blir glittrig direkt. Det här är alltså Anastasias nyaste palett tillsammans med Amreezy. Jag kommer att använda Anastasia Beverly Hills Eye Primer idag. Ni vet att min absoluta favorit ögonskuggsbas är P.O.E.'s Base ifrån P.O.E.'s. Deras P.O.E.'s Creating the Ultimate Blank Canvas i färgen 02. Men jag vill använda fler ögonskuggsbaser i år, gå lite utanför min comfort zone. Och jag tycker faktiskt, jag tyckte lite illa om Anastasia Primer från början, men jag har faktiskt använt den en del på sistone och tycker helt okej bra om den. Så jag kommer faktiskt använda den speciellt nu när vi använder en Amreezy och Anastasia Beverly Hills palett. Först var det någonting som jag ska titta på, och man får alltid med en pensel ifrån Anastasia Beverly Hills, och de brukar vara riktigt bra tycker jag. Men jag hörde någon säga, och då skulle jag vilja påstå att det är Blub, alltså Blub and Zombie, som sa att den här penseln är lite annorlunda. Och nu äter min hund också, om ni undrar vad det är som knaprar i bakgrunden. Men jag vet inte om jag tycker det. Tyvärr har jag inga av de andra gamla här framför mig, men den känns bra. De här är i alla fall superbra tycker jag som paletter. Den kommer jag lägga ut i alla fall. Så jag tänker helt enkelt, nu har jag råkat trycka nageln i ena. Det var ju snyggt. Men jag tänker att vi helt enkelt börjar med att swatcha lite. Så om det mot förmodan är så att ni bara vill se när jag applicerar skuggorna, så lägger jag en liten tidsstamp här så ni kan hoppa fram. Men nu tänker jag att vi börjar att ta några sekunder här nu och swatcha. Jag kommer göra det här på min hand. Så jag kommer helt enkelt börja bara översta raden. Oj. Översta raden härifrån och så nedre raden därifrån. Så kör vi igång helt enkelt. Första skuggan är jättemjuk och det är färgen Wasted. Väldigt väldigt lik min hudton. Lite ljust rosa, väldigt väldigt fin. Sedan är det Barb. Oj oj oj, den där tror jag kanske att vi måste använda. Jätte jättefint. Ljust lila mot rosa, jätte jättefin. Sedan är det, ja det här är ett glitter då, så den trycker jag mer så här i pärnen. Oj vad fint. Superintresserad av att se hur glitterna kommer att kännas på ögonen. Ni vet att jag älskar glitter, och mina favoriter är ju Glittery Eye Quads ifrån Pixi. Det är massa märken som släpper såna här glitterskuggor nu. Senast ut var Makeup Store. Det kommer en video på dem på något vis här på kanalen. Men jag är mycket taggad på det. Jag gillar ju såna här glitter. Superfint glitter. Sedan har vi Cupcake som är en metallisk lila ser ut så. Också jättefin. Super superfin verkligen. Jag kanske borde ha förberett med wipes. Titta, jag har det här. Så att jag sen kan torka av mig emellan.
Jag ska förbereda två här i mitt knä. Såna här bara baby wipes, you know. Nu ska vi se, då torkar vi av de fingrarna som jag har använt. Och sen har jag mjukisbyxor på mig så jag torkar av så att de inte är våta. Sedan är det skuggan Dragon. Oj, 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 så mjuka. Har de gjort om sin skimmerformula alltså? Den metalliska formulan. Superflikig, alltså ni ser ju här på fingret. Super, super fin men väldigt så här smulig liksom. Det ska bli intressant att se. Sen är den här skuggan då som alla snackar om, Leo, som är den här blåa då. Snälla vad bra, åh. Oj, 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 ni vet ju, jävlar. Ni vet ju hur jag känner för blåa ögonskuggor vid det här laget. Oh lord, du vet jag kommer aldrig få plats med alla här, varför gör jag så långt emellan dem? Sedan är det en glitterskugga till och det här är då Gemini. Som är med en brons, oh. De känns väldigt bra glitterna. Pigmenterade, lättarbetade, inte speciellt kladdiga. I think I like them. Vi måste väl använda någon typ av glitter idag tänker jag. Och så avslutar vi då första raden med Georgina. Alltså fin, väldigt varm, mörkbrun typ. Man är så jävla vältränad, man får hålla upp armen hörni för att man är trött. Super super fina, favoriter för de här är helt klart den blåa. Jag gillade verkligen det andra glittret som heter Gemini. Och den här Barb gillade jag verkligen. Jag torkar av det och så swatchar vi rad nummer två. Okej, nu har jag torkat bort det. Jag är också torr igen så att det inte klistrar mer än vad liksom huden är. Superfina skuggor, jättetaggad. Den som jag är minst taggad på också så vill jag säga från första raden är den här ljusrosa som är allra först, för den smulade väldigt mycket och är mer av en satin shade, alltså typ inte skimmer men inte heller riktigt matt. Nu går vi vidare med Reese då, som är en jättebaby rosa pink. Åh, Barbie pink om något. Den där vill jag också ha på mitt lock. Sedan är det shaden Anastasia som verkar vara allas favorit. Oj oj oj. Det där ser ut som en ögonskugga utav NARS Orgasm. Om den hade varit en ögonskugga och inte ett rouge. Oh lord. Sedan har vi de matta då. Fint att de ligger bredvid varandra, det måste jag säga. Stör mig på att glittrarna är uppdelade. Jag hade velat ha skimrarna på översta raden, två glitter och sen de matta. Men det är bara jag. Då är det i alla fall New Joker. Det är inte New Joker utan New Joker. Varm bajsbrun, superfin. I like, och sen är det OG som ser ut som burnt orange typ. Superfint, nu knakar Fredrik runt där i soffan. Sorry. Sedan är det skuggan Semsa. Semsa, oklart. Väldigt, väldigt mycket mer lila än vad jag trodde den skulle vara. Jag trodde den skulle vara mer, du vet, love letter, röd, rosa typ om ni har Modern Renaissance. Men super, super fin. Tror inte att jag har någon identisk direkt. Sedan har vi 1988, 1988 alltså för er som inte tycker om när jag pratar engelska. Verkligen en rik brun, ser väldigt lik Cypress Amber också ifrån Modern Renaissance. Modern Renaissance har ju varit en favorit hos mig superlänge så det är nice. Och sedan är det den svarta då som heter BK. Jag fattar att det här är en collab palett att hon ska ha sina favoriter, men jag fattar inte varför de lägger dit svart. Ser precis ut som Noir eller något annat från Anastasia Beverly. Svart, superfin, applicerade bra, bara vid en swatch givetvis spelar ju väldigt stor roll. Och sedan är det Jugo, Jugo, Jugo. Alltså jag tänker typ att jag funderar på om man vänder typ den här, den rosa, kanske den och kanske den. Super super fin i alla fall. Så där har ni alltså swatchesarna. Jag hoppas att ni taggade. Men nu tänker jag att vi zoomar in lite och lägger på lite ögonskuggsbas och faktiskt kör igång den här lilla videon. Nu har jag primat ögonlocken och det la jag bara på och sen blandade jag ut det med en beauty blender. Så nu tänker jag att vi kör igång, alltså jag är, nu slängde jag primern iväg. Alltså jag är faktiskt riktigt taggad, det känns ännu bättre nu efter swatchesarna. Så nu kommer jag att ta den mörka som är nästan lite lila då som heter Jugo. Och den kommer jag lägga i inre och yttre delen av ögon och påbörja helt enkelt ett halo eye. Jag applicerar då den här skuggan med 303 som är en liten detaljborste från Linda Hallberg Cosmetics. Och det gör jag som sagt då i yttre och inre kanten för att börja bygga upp intensiteten utav ett halo eye. Jätte
jättefin djup lila. Alltså, om ni har hängt med mig länge på kanalen, vilket inte så jättemånga utav er har gjort, men alltså, nu snackar vi way back, så brukade jag ha en jätte favoritfärg på skugga. Jag kommer inte ens ihåg vad den heter nu, men det är från den stora Metal & Matte paletten från Kat Von D. Och ni vet att jag stöttar inte Kat Von D längre. Och den hade en skugga, en mörk mörk lila. Och den var inte riktigt så här djup, bara nästan. Och den var helt magisk, älskade den så mycket. En av få skuggor som jag verkligen, eller en av få produkter från Kat Von D som jag var så här, shit, ska jag bara spara den eller? För att jag älskar den så mycket. Men den här är superfin. Jag tror inte att jag har någonting i min hela kollektion. Och ni ser att jag har en hel del ögonskuggspaletter. Jag tror inte att jag har någonting i hela kollektionen som är så här djupt lila. Inte ett dugg fläckig. Jag har bara, ni vet, packat på den och bländat ut den lite grann. Jag ska blända mer snart. Men den är inte ett dugg fläckig. Den bländar inte bort. Den sitter fint. Djup, rik. Åh, den här skuggan. They did good. Jag kommer att blända kanterna lite mer på den här innan jag går på med nästa färg. Men nästa färg som vi ska använda då är Semza, som är den här ljusare lila, eller blandningen mellan lila och rosa kanske. Och det kommer jag då blända ihop med de här. Och jag kommer säkerligen använda en del olika penslar. Jag kommer använda både den här 303 som jag använde från Linda Hallberg Cosmetics precis. Och sedan tror jag att jag kommer använda en blending brush, en stor fluffig, kanske en Sigma E40. Och sedan får jag se vad jag använder. Men alla penslar som jag använt länkar jag ner i beskrivningen. Jag ska bli mycket duktigare på det. Men jag bländar som sagt Semza över den här mörka och gör det till en fin, härlig blend. Okej, nu ser man ju inte riktigt klok ut. Jag måste säga att jag tycker att den mörkare skuggan är mer lättbländad och lättare att jobba med än Semza, som är den här lite ljusare lila då. Men jag tror också att det kommer se helt okej bra ut när det liksom är färdigt och liksom så. Nu ser det alltid så smutsigt ut när cutcreaset liksom är i någon halv fjong av något slag liksom. Men inte svår att jobba med för det. Men vi får se hur det känns när jag har lagt själva cutcreasedelen. Så nu tar jag en platt pensel, eller en lite mindre pensel, men en platt pensel ifrån The Body Shop. Där är deras platta eyeshadow som är en av mina absoluta favoriter till cut crease. De är skitbra. Och sedan tar jag också den här ögonskuggsbasen då ifrån Anastasia Beverly Hills. Och skär ut ett halo eye i mitten i form av ett cut crease. Så, när jag skärde ut själva cut creaset också så avslutade jag bara med att stampa liksom en fluffig pensel, i det här fallet då Sigma E40, i kanterna bara för att mjuka upp dem lite ytterligare innan jag lägger på själva skimret. Sedan tar jag återigen en platt pensel, jag tror att jag tar den här Luxie 211 och packar på, alltså jag vet inte riktigt vilken jag ska ta. Jag tror faktiskt att jag kommer ta shaden Cupcake, som är den här ljus, eller ganska rika lila skimret. Och sedan kommer jag lägga lite Barb, bara för att ge lite definition till själva cutcreaset. Lite, ja men du vet, lite olika så. Wow, jag älskade verkligen Cupcake, så himla fin. Jag la liksom lite bara utav Barb då precis i mitten här. Och sen tänker jag att jag kommer lägga den lite in i kornet, kanske lite under brynet, när jag har resten av sminket på. Någonstans så har liksom Anastasia dragit upp sin formula lite. För det är verkligen så här att, alltså jag har i stort sett alla paletter som Anastasia Beverly Hills har släppt sedan, eller jag har alla utom Carly Bible collaben. Men alla sedan, nu ska vi se, jag ljuger nu förresten. Jag har inte alla i de här nya Norvina formaten, men alla paletter i det här formatet har jag sedan innan Modern Renaissance. Vad kom innan Modern Renaissance? Ah, ja, väldigt väldigt många i alla fall. Och de är väldigt väldigt mjuka, väldigt väldigt pigmenterade och lättarbetade, men väldigt väldigt mjuka. Och detsamma kan säga om skimret. Men det jag kan säga är att nu har de nästan dragit upp det här skimmer, choppla choppla, så mycket att det nästan är en kräm. Och det är egentligen inget problem. Det faller ner väldigt väldigt mycket av Cupcake. Jag var inte heller speciellt försiktig eftersom jag inte lagt min basen. Men det föll ner väldigt väldigt mycket pigment helt enkelt, vilket jag tycker är lite onödigt, eller vad man ska kalla det. Oavsett så tycker jag att det måste finnas någon gräns. De kan inte göra dem krämigare, mer pigmenterade nu, för då kommer man inte kunna jobba med dem. Men de är väldigt väldigt fina. Jag har inte använt något utav glittergrejerna. Jag kanske borde lägga det lite inne i cornet. Jag vill bara se om de applicerar fint för sig själv. Men oavsett så går jag och gör, jag sitter på pappa fransar nu, jag går och gör min bas och allt sånt där. Och sen leker vi med den lite lite till innan
vi kör lite wrap up liksom. Så, nu har jag tagit på mig ett par fransar, lite bas och så. Fransarna som jag valde är House of Lashes och det är The More Light. Och jag försöker verkligen använda mindre fransar för att jag tycker att det är väldigt fint. Jag vill att min ögonskugga ska synas mer. Så jag gillar den här typen av style på fransar just nu. Det jag har på basen, det är massa Anastasia och lite Huda Beauty och så. Jag har spelat in som en liten Instagram tutorial. Så om ni inte visste det så gör jag massa roliga sådana på min Instagram. Så kika där så, ja. Väldigt roligt. Nu fortsätter vi med paletten lite. Jag kommer att ta de här matta skuggorna, alltså den mörka och den lite ljusare Semsa och Jugo under mina ögon för att framhäva även lite där. Och det kommer jag göra med en liten pensel, bara något slag. Och buffa in under så att vi har ett matchande. Sedan tar jag nog faktiskt den här som heter Barb då, som är den här ljusa som jag la lite på locken bara i mitt inner corner för att få lite extra ljus. Och sen tycker jag faktiskt att den här ögonlucken är färdig. Jag hade jättegärna velat använda ett av glittrarna, men jag får inte ihop dem med den här lucken och jag vill inte stressa fram det och lägga någonstans där jag inte riktigt blir nöjd. Så jag kommer att få testa glittrarna separat sen. Men ni kommer få en uppdatering om den här paletten på min Instagram och jag kommer säkerligen göra looks där också. Men vad tycker ni? Tycker ni om den här lucken? Alltså spontant måste jag säga, superfina matta. Som sagt, den här ljusare lila har lite och önskas, men väldigt lite. De skimriga är jättefina, om en lite väl mjuka. Looken blev jättefin, jag tycker att det är en fin palett, snygg omslag och allting. Amrise är ju grym och jag ser jättemycket fram emot att leka med den där blåa och så. Så jag måste säga att I really really like it. How do you like it? Har ni köpt den än? Är ni sugna på att köpa den? Oavsett, lämna alla era åsikter och tankar nere där. Glöm inte bort att gärna lämna en kommentar, det hjälper ju mig väldigt väldigt mycket. Jag har ju också lagt en reklamlänk till allting som jag har använt idag, pratat om i videon idag, här nere, om det är så att ni är sugna på att handla någonting. Men tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Superbra grej utav Anastasia Beverly Hills. Jag är knappast chockad, vi vet ju att de levererar gång efter gång. Så ha en jättefin dag nu. Tack så mycket för att du tittade, som sagt, och ha det så bra. Hejdå.